Välkommen till en ny film. Idag tänkte jag att vi ska köra del 1 av den nya skoterserien. Vi tänker lägga upp det ungefär som skördarserien. Men det blir lite mindre, eller färre avsnitt. Så att vi kör del 1, 2, 3. Del 1 så kör vi en utvändig genomgång. Jag går bara runt, förklara lite, visa hur man har upp motorhuven, hur det ser ut där. Ja, men bara liksom väldigt basic och enkelt. Och sen del 2 kör vi inifrån hytten. Och så kör vi en drönarvideo utifrån. Så att då visar jag knappar och spakar och hur datorn fungerar. På samma sätt som vi gjorde i skördarvideon då. Och så del 3 kör vi lite, ja, vi filmar i fält helt enkelt. Vi skotar lite grann och så kanske blir lite enkla tips och tricks och sånt där. Så att det är väl grundplanen för serien. Sen får vi se om det... Ja, det kan ju bli något mer, att vi kommer på ett 4:e avsnitt, men som det känns nu kör vi 3 avsnitt. Men häng med så kollar vi lite utvändigt. Vi börjar med själva luckan här. Nu... Ja, den här kan vi göra så här. Om ni undrar varför maskin ser ut som den gör, utan band och så att vi står här på en plan, det är för att den ska in på service. Så att den ska tvättas nu och sen ska den servas i 2 dagar. Så att det kommer bli lite allmänt fix med den. Fräscha till lite grejer och så. Så att jag kan väl gå igenom det också när vi kommer dit helt enkelt. Men den ska tvättas här ikväll så att den kommer nog bli fräsch. Men här har vi en lucka. Det är väl själva liksom manöverluckan utifrån sett kan man säga. Här har man en manuell huvudströmbrytare. Jag vet inte om ni ser. Men den här brukar alltid stå på on, för vi har ju våra såna här fjärrdoser. Så att den här ska man ha på on då. Här har vi lite knappar som man kan tilta hytten. Alltså om man ska skruva någonting här under så får man helt enkelt lossa på 2 säkerhetsgrejer här. Och så tiltar man hytten så kommer man åt allting här under. Det är en massa slangar och åkmotorer och pumpar och grejer. Och sen har vi en för belysning och så har vi en för huven helt enkelt. Och då måste man egentligen lossa de här först. Men... Ja, här finns det inte så mycket speciellt egentligen. Men verktygslådan finns här. Ifall det händer någonting litet ute i skogen. Glykol, det är en av grejerna de ska fixa. Det är något läckage någonstans. Så att man får fylla på ungefär varannan vecka. Så de ska trycksätta systemet och kolla. Det är säkert bara någon klammer eller någonting. Så att, ja, det är inte så mycket mer speciellt här inne. Här har vi även AdBlue. Och så här finns det ett helt vanligt motorvärmaruttag. Så vill man kan man stoppa i motorvärmarsladden i kojan. Och så kan man starta kojan. Då laddar batteriet, värms batteriet och så värms motorn också. Om det skulle vara riktigt kallt så blir det ju svårt att köra dieselvärmaren ett längre tag. Och det är även någonting som är dåligt på de här batterierna. Så att de ska vi byta också. Och sen ser ni ett extra val vi har på den här skotaren. Det är sidotorkare. Och så de här specialbyggda skydden. Det funkar riktigt bra faktiskt. Det är ganska skönt att ha. Även liksom på vintern i gallring. Få bort lite snö. Toningen har ju börjat släppa lite grann. Så att den ska även tonas om på sidorutorna. Ser inte så snyggt ut nu. Och det är för att det är såna här gasrutor, alltså det är plastrutor så det släpper ifrån sig någon gas. Så tydligen så är det väldigt svårt att få filmen att sitta någon längre tid. Men nu ska vi prova en ny film så att jag hoppas det funkar bättre. Här ser ni ju varför man vill tvätta den. Den kanske ser ganska ren ut liksom, men den är väl avspolad. Men det är sånt här man vill tvätta bort så att det blir trevligare att skruva i den. Det är ju liksom ganska mycket fett och skit som samlas. Tanklock. Och så krampaketet. Här. Sen har vi en liten lucka här nere. Ni kanske ser här. Där fyller man på hydraulolja. Och så kan man ta ström om man vill tanka från en farmar och så. Så det är ganska enkelt liksom, ganska basic. Och som ni ser så har det ju hållit otroligt bra. Det här är ju foilerat, det här är lackerat, klistermärken. Och så
den här vinylen, den sitter ju fruktansvärt utsatt till när det är band på och så kommer det liksom grenar och följer med. Så att det är egentligen helt otroligt vad bra det har suttit. Det här är det enda som har nötts lite grann. Så att det är vi otroligt nöjda med. Och den är ju faktiskt väldigt välbehållen. Så att det är en stor eloge till ni och Alexander som har skött om den. Sen är det väl fälgarna. Här är det ju svart fortfarande. Men här är det ju bortnött. Och det blir ju på vintern samlas det med is här. Och så när man har kört ett tag så är det varmt så snurrar de runt. Så att det blir som ett sandpapper som kör. Så att det är helt omöjligt att hålla dem svarta. Så man får helt enkelt lackera på dem kanske en gång per år. Sen har vi ju lastredet. Väldigt fint. Funkar bra. Vi ska väl kanske måla på stolparna lite grann. Men det har inte varit någon strul alls. Annars kan det ju bli att när de där höj- och sänkstötterna, de här är alltså hydrauliska så de åker ju upp och ner. De där uppe. Och då kan det bli att när de är där uppe så bryter de ganska mycket så att det liksom blir ett glapp där uppe och så far det ner barr och skit. Så packas det här så att stolparna kan inte åka ner hela vägen. Men det har vi klarat oss från än så länge så att det är skönt. Och egentligen, den här maskinen har gått 3600 timmar nu. Det som har hänt är att det har farit en slang här. Den här slangen har farit 2 gånger tror jag. En gång är väl för att jag tror att någon har var in i någonting. Jag sitter ju ganska utsatt till den här också. Det är lätt att man är mot något träd eller någonting här. Och så har det farit en slang på hänget här som går upp till kran. Så att det är väl egentligen de enda slangarna som har gått. Jag tror faktiskt inte ens att vi har bytt en gripslang. Nu har vi dock bytt den här gripen. Det är en lite mindre grip än den vi hade först. Utskjutet har funkat jättebra. Här är då utskjutet och det är ju ett dubbelutskjut på den här. Det är för att kran ska bli längre. Och vanligtvis så blir det lite mer underhåll då också. Mer som kan gå sönder. Men det enda man får göra är att spänna på kedjan då. Det gör man här. Det är som en kedja som går ovanpå utskjutet som drar in och ut. Den får man väl spänna varannan vecka kanske. Och vi är väldigt nöjda också med att vi har tagit 4 stycken mankar. Det här kallas manke eller banke, man får säga vad man vill. Och så har man då, nu är de ju liksom in och slappt mellanläge här, men antingen så är de ju inne om man kör gallring och så kan man liksom ta gripen, lyfta och så vrider man ut dem. Då kör man slutavverkning. Då blir de ungefär, jag tror att det är 15 eller 20 cm bredare per sida då. Så då får man med sig lite mer kubik. Denna skotarserie är i ett betalt samarbete med en välkänd samarbetspartner här på kanalen, Machinera. Det känns roligt att de var med och satsa på denna skotarserien. Det viktigaste för mig när man antingen ska köpa eller sälja en begagnad maskin är att man får ett bra och personligt bemötande, vilket Machinera alltid levererar. Några fördelar att sälja med Machinera genom en nätaktion är enkelheten. Det är fruktansvärt enkelt. Man behöver inte göra mer än att ringa och Machinera så löser de resten. Sen har vi säkerheten och tryggheten. Precis som vi gör i denna film. Vi går igenom maskinen och kollar. Så gör även Machineras maskinmäklare. Så att du vet att när du säljer och köper en maskin så blir den alltid bedömd av ett proffs. Machinera har ett väldigt stort nätverk av köpare så att det är optimal chans att få så bra betalt som möjligt. Tycker du att det här låter intressant så klicka gärna vidare på länken och kolla igenom sidan. Och det är ju samma sätt med grinden. Då lossar man här en grej och så viker man ut den och så låser man igen. Och då blir det helt enkelt bredare. Och det är ju någonting man vill göra, för du vill ju inte ha en smal grind och brett rede och så kör du en brant, då kommer det en massa virke. Här förresten ser ni ju den här speciallösningen vi gjorde. Det har ju funkat jättebra. De här brukar ju annars gå sönder väldigt lätt, lamporna. Men de har hållit. Och här inne kan vi visa också. Här är ju då centralsmörjningsbyttan. Den håller på att vara slut nu. Då kopplar man ju på den här vindan på kojan som ni såg i senaste En dag i skogen videon.
och så fyller man på. Och därför jag är nöjd med att ha 4 stycken mankar. Det är för att vanligtvis så sitter det 2 stycken här bak och 1 här fram. Och då på vår gamla skotare så fick den ta väldigt mycket stryk helt enkelt. Så då tog vi 2 här för att fördela vikten. För annars blir det väldigt mycket kraft på stolparna där uppe. Så det är ju någonting jag rekommenderar alla. Och vi tycker inte att den är särskilt mycket i vägen heller i gallring. Och så sitter de ju så pass tight så att du har ju ändå ett stort mellanrum här. För det är alltid här man svingar ut gripen liksom för att komma ut. Ja, här har vi ljus, arbetsbelysning. Och så en backvarnare som piper när man backar. Och så här är de här lamphållarna vi byggde dit själva. Trodde ju kanske också att de här skulle få ta lite stryk. Men de har faktiskt suttit på hela tiden så det är helt otroligt. Men sen har vi de här då. Nu är de lite sopslut, man ska inte kunna göra så här men det är alltså skiljestötter. Så samlastar man så kan man lägga liksom ett eget sortiment här utan att det rinner av. Så då kan du till exempel lasta, om du har mycket barrmassa och så lite lövmassa, då kan man lasta lövmassa här. Och så finns den till där framme också. Men som sagt, det ska vara en fjäder här egentligen som man ska liksom få trycka ganska hårt med gripen. Med någon virke här för att få upp den. Men den verkar paj. Men det funkar ändå. Och där sitter den andra då. Det här är ju boggiestopp. Det är alltså så boggen inte ska kunna resa sig. Så den stannar där. Under den här har vi en bakre kardan och diffklump och grejer. Så att här finns det massa hydraulik och mekanik. Det är ingen låda man vill vara och hålla på i om man säger så. Sen har vi de här. Det är att den här grinden heter Flexgate. Så den kan ju fjädra lite grann. Och då är det här är själva fjädergrejen. Så slår man in i den så är det inte helt stumt utan den kan röras lite grann. Det hade vi även på andra skotaren. Och då funkar det inte så bra för det sprack. Den här sprack och så sprack det här inne. Men de har gjort om hela det så att än så länge det håller bra. Och jag tror att det ska hålla också. Sen har vi motsvarande låda här. Fast det är lite verktyg. Stämpelgrejer, några enkla slangar och så en fettspruta. Om skotaren skulle vara långt bakom skördaren så kan de ju inte smörja och sånt i kojan. Så då är det bra att ha. Och skotaren är väldigt lätt att smörja. Det är ju centralsmörjning på allt förutom gripen. Så att du har väl en 5-6 nipplar där bara. Det går liksom väldigt bra. Det är inget panik om man inte har en elspruta. Här har vi ju stabbcylindrarna. Och det sa jag ju också i en video här där vi körde frågestunden. Vad jag tyckte om John Deere. Och det här är ju alltså själva stabbcylindrarna. Så att när maskinen står still så går de här in och låser den. Så att då liksom blir den väldigt, de hjälper till att trycka så att vagnen inte blir så lätt att välta alltså. Så att den här är ju en grym grej. Och det är ju det John Deere inte har haft då. Men som de kommer på de nya modellerna. Så att det här är riktigt bra. Och så såklart när man trycker på gasen så släpper de ju. Annars hade det ju inte gått att köra i skogen utan då är den ju liksom stum. Så att, ja, bra grej. Och här ser ni även en centralsmörjningsslang då, som jag pratade om. Så att de här går då ihopkopplade och så går de till den här byttan och så dras det fett därifrån. Så att det är så centralsmörjning fungerar. Man slipper alltså vara här och smörja vid varje nippel utan det är ihopkopplat allting. Och ja, fördelen är att man slipper göra det och att det blir gjort hela tiden. Du får ju ställa in en tid så att den går in och smörjer typ några pump varannan timme. Nackdelen är att om en sån här går sönder så kanske vi inte är där och kollar hela tiden. Så att då blir det osmörjt. Men det är ju sånt de kollar på, bland annat inspektioner och service här Komatsu. Och så försöker man ju kolla själv också. Vi har ju egna servicer på torsdagar där vi går igenom maskinerna. Ja, det är ju ingenting man hade velat vara utan om man säger så. Ja, här ser ni ju boggiestoppen här fram då. Jag undrar om det ska sitta såna här dämplattor där bak också. Jag har varit osäker. Det får vi kolla upp. Sen har vi här, ni ser Comfort Ride står det ju. Det är alltså själva
hyttnivelleringen på Komatsu. Den åker upp här då och så liksom är den i luften på hydraulcylindrar. Så att den både dämpar vid stötar och så är det även det här det nya så att den nivellerar ju. Så att om det lutar, jag tror att den kan nivellera upp till 7 grader. Så lutar maskin 7 grader så är hytten liksom plan. Samma framåt och bakåt. Så den liksom hissas upp och så svävar den på där. Och sen har man även ett avlastningsläge tror jag. Att du kan hålla in knappen så far den upp ännu mer. Så då är det lättare att se när du lastar av och har ett högt lass. Så det är också en väldigt bra funktion. Det skonar ju kroppen väldigt mycket. Och så är det ju bra det här med nivelleringen. Förr i tiden så hade de ju på stolarna så här sit right. Så att då nivellerar ju stolen istället. Men nu behöver man ju inte det då. När hela hytten följer med. Och här ser ni ju ännu värre hur rutan ser ut. Det här har ju suttit på nu i ungefär 1,5 år. Och det är bara sidorutorna. Fram- och bakrutan är helt okej. Så att det är det här vi ska prova att tona om nu då. Får vi se om det blir bättre. Här är inte särskilt roligt alls. Elcentral. Och här har vi automatiska släckanläggningen. Ja. Och så sitter batterierna här under så att den här lådan är ju ingenting man är inne i varje dag om man säger så. Ja, och bågen som vi byggde har ju funkat bra. Det är ju liksom inget mer än, ja, det är bara för att det ska se snyggt ut. Den hjälper ju inte särskilt mycket. Får du ett träd där så böglar det i huven ändå. Så att det är ju mest en snygghetsgrej. Så att, ja, det har varit bra. Sen har vi ju drag både fram och bak. Antingen, det kan ju vara om man har kört fast eller om man vill dra en koja eller någonting. Men det är väl mest draget bak som används. Men det är faktiskt bra att det finns här också. Ja, det här var ju som sagt en väldigt basic genomgång. Det finns ju inte lika mycket på skotaren som på skördan att gå igenom. Men nu fick ni i alla fall se lite, ja, en övergripande liksom genomgång hur grejerna ser ut och hur de fungerar. Så att jag hoppas ni tyckte det var helt okej. Och så kör vi del 2 om 2 veckor. Och då hoppar vi in i hytten och så kör vi lite knappar och spakar. Är det någonting jag missar eller att ni har några ytterligare frågor så kan ni gärna kommentera det. Så ska jag svara så bra jag kan i kommentarerna.